Bra gott folk, idag ska jag visa den nya trimtapen som har kommit. Det är en trimtape som är framtagen för dörrlisten här. Den lilla gummilisten om man ska måla takkanten. Många står och tejpar och tejpar och tejpar eller plockar av dörrarna eller har massa andra konstigheter för sig. Det här är då en riktigt bra produkt för den listen. Jag brukar göra ett sånt, jag öppnar den, skär jag sönder kartongkanten så man kan dra ut tejpen härifrån, det går smidigare. Så man tar en bit tejp här. Den är perforerad. Den har en klisterremsa på den sidan, en plastskena i mitten och en bred klisterremsa på den andra sidan. Man öppnar sin dörr. Tar den korta sidan. Sätter den. På insidan. Stänger dörren. Tar den yttre tejpen. Och så drar man ner listen ett par millimeter. Så har vi löst det problemet. Detsamma när vi har en liten bakruta. Så tar vi samma tejp, men vi river av den korta sidan. Så blev det helt plötsligt en helt vanlig lyfttejp. Så fungerar det. Avmaskeringen lika som så. Snabbt och lätt. Tack för mig.